Hörs ni gissa vem det är som har hoppat ner i gropen som Alice Teodorescu har grävt? Ja, mycket riktigt, Ebba Bush. Sent på måndagskvällen klockan 20:11 i 11 publicerade KDs partiledare ett långt och syrligt inlägg på X. En liten krigsförklaring mot SD, skulle man kunna säga. Vad ja, det står? Ja, det kan jag inte sammanfatta med bara en mening, så vi går igenom det tillsammans. Hon inleder det hela med att skriva “apropå ingenting” Nej, just det. Så skriver man inte om man står rakryggad för sin sak. Ja, hon refererar alltså till Jimmy Åkessons inlägg som han publicerade på X i fredags efter det att Alice Teodorescu hade gått till attack mot SD i sin DN-intervju och även lyft sin positiva inställning till fri invandring. Ebba fortsätter med att skriva en hel harang om hur fin och duktig Alice minsann är och modig. Och att hemska nazist sb aldrig hade kommit in i riksdagen om borgerligheten för 15 år sedan hade fört en verklighetsförankrad migrationspolitik. Hon greppar direkt tag i vänsterns modus operandi, rötterna. Men vad är verklighetsförankrad migrationspolitik enligt borgarna? Det är ju det hela den här affären handlar om. Att skjuta fri invandring på framtiden med målbilden att alla människor i världen ska kunna bosätta sig precis var de själva vill, är inte det. Folket vill inte ha det. Sverige dör då. Så jo, SD finns. För att ni inte fattade då, och för att ni fortfarande inte fattar. Det handlar inte om hastigheten på invandringen för att klara av integrationen, som Ebba också skriver i det här inlägget. Folk vill liksom inte ha massinvandring och öppna gränser överhuvudtaget. Folkutbytet är inte mer välkommet bara för att det tar längre tid att genomföra. Men det är det som Alice alltid har propagerat för. I samma stycke skriver Ebba i alla fall att SD ska komma över sin bakgrund för att det har KD gjort. Jaha, men vänta nu här. Vem var det egentligen som började härja om SDs bakgrund? Jo, din EU-kandidat Alice. Idén där hon misstänkliggör flera namngivna SD-toppars åsikter i förhållande till partiets bakgrund. Så när Ebba skriver att Kom över det, vi har ju uppenbarligen gjort det, så är ju det en lögn. Och på temat lögn så skriver Ebba även att det inte är konstigt att Alice inte känner något gemensamt med SD's rötter. Men det är alltså inte vad Alice sa till DN. Det hon sa till DN var att hon har ingenting gemensamt med SD, punkt att hon har en aversion mot SD. Alltså Dagens ST, inte SDs rötter. Vidare skriver Ebba att Alice har betalat ett mycket högt personligt pris för att hon förespråkat en stram migrationslinje och kritiserar Jimmie kritik efter Alice attack i DN genom att hävda att Alice minsann har fått utstå dödshot för att hon har citat Och där kom det igen, det där fina och självgoda. Är det Alice Theodorescu som har banat väg för att SD har fått sitta vid förhandlingsbordet som eliten, Ebba? Är det det verkligen? Jag trodde nämligen att det var folket som hade banat väg för det genom att rösta på SD och välja bort partierna som förstört landet med massinvandring och SDs egna företrädare som slitit som djur för att försöka väcka det sovande folket, för att försöka väcka er, ni som aldrig lyssnade. Inte borgarnas grindvakt som väljer åsikter baserat på var pengarna finns. SD har haft rätt hela tiden. KD har haft fel hela tiden och bidragit till förstörelsen av landet. Var är ödmjukheten? Ebba menar även att vill man ha stram migration i relation till integration och en djup förståelse för att jobb, språk och värderingar är avgörande, då är KD alternativet. Mm. Förutom att det här aldrig har varit KDs linje tidigare, det räcker att kolla på deras sakpolitiska historia, så byter inte människor kultur eller värderingar så fort de sätter foten på svensk mark, eller någonsin bara för att de har satt sin fot på svensk mark. Noll trovärdighet! Jag tycker att allt det här är synd. Jag är inget fan av KD, men jag har ofta tagit Ebba i försvar när hon har blivit attackerad av vänstern ofta av kvinnor av någon mystisk anledning, och till och med haft någon lagkänsla i och med tid och samarbetet. Men nu undrar jag om allt bara är en bluff jämt. Politiskt skådespel för makt. Beror det plötsliga fokuset på SD på att deras tidigare toppnamn, KDs tidigare toppnamn Sara Skyttedal, flörtade lite med SD? Jag hade faktiskt hoppats på att Ebba skulle ta sitt förnuft till fånga i den här affären, men istället hoppade hon rakt ner i Alicegropen och fortsatte gräva. Det här kan gå från att vara allisfall fall till att bli även KDs fall. Ut ur EU, ut ur riksdag. De ligger ju under spärren i alla mätningar nu. Och i så fall är det ganska troligt att det blir även Ebbas fall som partiledare. Det blir intressant att se var det här slutar.